jag har aldrig tyckt att det var tråkigt att gå till jobbet faktiskt. Men det har jag tyckt hos gamla arbetsgivare. Så jag tror att det här är lite min grej. Idag har vi ett läge där vi har en nisch, eller ett par nischer. En som heter verktyg, en som heter open source, där vi är väldigt, väldigt duktiga. Och Eclipse är en sån sak där vi är extremt duktiga. Där har vi liksom unik expertkompetens i Sverige och för att säga, ska vi säga Nordeuropa, helt klart. Open source är ju det som många tror är gratis programvara, men det är ju fri programvara. Programvara som man kan ändra själv, vidareutveckla och så vidare. Idag står det nästan i vilken tidning som helst med open source i olika sammanhang. Och det nämns ofta i ett perspektiv av att spara pengar, skära ner kostnader och så vidare. Men vi ser det snarare som ett sätt att öka innovationstakten. Att helt enkelt tjäna mer pengar på sina produkter genom att man kan stoppa in mer och mer funktioner i dem. Det här bolaget, vi har fyra värderingar som vi har tryckt ganska hårt på under resans gång. Och vi är gladkaxiga, vi är öppna och ärliga, i framkant och lite bättre. Men då har vi faktiskt haft ett grupparbete här, då har vi visualiserat de här värderingarna. Och det här är gladkaxig då. Den största är då världens mest ödmjuka företag. Och sen är världens bästa företag och sen tror jag det sista står är världens snyggaste företag på. Det trivs väldigt bra. Det är liksom en atmosfär och en stämning som passar mig väldigt bra. Att Purpose Scout levererar det vi säger vi ska leverera. Och inte väver in det i en massa säljsnack, utan vi säger det här levererar vi och då gör vi det. Det fascinerande är ju att bland oss som jobbar här att vi har så otroligt olika typer av personer. Vi är ändå relativt stora, vi är ju ändå 50 personer. Det är ju inte pyttesmå, vi är inte jättestora heller. För att kunna leverera en total, en rättvis, eller något som kan attrahera en kund, så är det så att vi måste också ha ett lågkostnadsalternativ. Och det har vi då byggt upp på den senare tiden genom att ha, via våra ägare Seska Group, och så har vi kommit i kontakt med ett bolag idag i Rumänien då, som vi jobbar väldigt intimt med och har gjort under flera år. Idag är det så att man mer eller mindre måste jobba med open source för att hinna ikapp konkurrenterna. Det är svårt att utveckla själv eller köpa in komponenter i den takt som det kommer in ny innovation och nya möjligheter i open source-världen. Nu har vi en komplett bild. Nu kan jag känna att nu har vi expertkonsultingen eller experttjänsterna längst fram. Projektleveransorganisationen med ett low-cost-alternativ. Det är paketerat det som vi erbjuder och det är vi jäkligt duktiga på.